come to Dubai. Hej, idag så ska vi göra hårtransplantation. Du, vi ska testa hårtransplantation på dig. Nej, det ska vi inte göra, inte än i alla fall. Jag ska göra hårtransplantation idag. Ja, det är dags. Och jag är så jävla nervös. Du bör... Nej, du är ganska bra, Olle. Jag är ganska bra. Ja. Okej. Vadå okej? Du är skitbra. Du kan inte få bättre. Nej, okej. Jag är bra. Ja. Så jag och Fille nu. Vi ska upp till Stockholm. Och göra den här operationen. Ja. De ska göra 3000... Jag var på så här konsultation. Konsultation. Ja. Ja. Och då sa de att jag skulle ha... Det är 3500 hårsäckar. Så ska du ha 3500 hårsäckar härifrån och lägga fram. Vad hade Jocke? Han hade 1000 någonting. 1,8 tror jag. Ett, så jag har dubbelt. Dubbelt så mycket. Ja. Du var på riktigt värre än mig. Ja, det är här. Man kan till och med se en staka hårstrå. Nej, men skojar eller? Nej, det är. Ni har aldrig sett mig utan keps typ. Och när jag väl har utan keps så fixar jag ordning håret och lägger bra. Så att det inte syns. Ja, exakt. Alltså typ, det här känns jätte... Jag är lite nervös för att visa er. För det, man blottar sig ordentligt. Det här är typ en osäkerhet jag har haft i typ... Jag tappade håret för 2 år sedan. Så om man... Oh, jävlar. Ser man... Oh, fy fan! Det syns ju mer i kameran ju. Ja, det är tunt alltså. Det känns som alla är hårtransplantation nu. Först var det Jocke, sen var det Ludse, nu är det hårtransplantation. Nu är du jag. Det är dags. Backa! Vänta! Backa! Vadå? Så där kan du inte säga. Det är dumt. Så där kan du inte säga. Men ta det på sig, du ska nog raka dig så det är lugnt. Ser jag ungefär hur det är. Så, ja det kommer, jag behöver raka. Vänta, jag kommer kolla in till. Men vad fan? Backa käften! Ja, så jag kommer raka mig idag med. Jag har aldrig sett dig rakan. Nej, jag har inte varit rakad säkert på typ 17 år. Åh oh, jävlar! Men väl igår! Men det låter så jävla chockad! Jävla vika! Du har väl sett mitt hår förut! Ja men vad helvete, det har blivit värre. Nej! Kommentera fan inte någons hårlinje om du ser någon hårlinje. Nej, det är fan värre att säga att du har en dålig hårlinje än att du har en liten kuk. Ja, det är det. Nej, jag ska pissa en gång med hår, sista gången. Ja, med hår. Ja, så du går ut en gång. Får jag filma? Är det skönt eller? Sista gången jag pissar med hår. Check. När börjar du ta på hår då? Ungefär. Nej, vad är din ålder? Nej. Nej. Vad är du 19? Vad är du 19? Nej, säg att jag var 21 kanske när jag började tappa håret. 21. Fan. Fan, har inte jag gått över den här gränsen? Nej. Men det sjuka är... Du, jag tror du är en sån jävla, du är så jävla tur. Så du har inte, du kommer inte tappa jag tror hår. Du har ju farsans hår liksom. Ja. Jag fick lite morsan tror jag. Ja, jag tror far, det. Eller morfar. För jag hade ju... Morfar hade ju skitbra hår. Och hela mitt liv har jag tänkt så här. Alltså jag är ju morfars hår. Går du till mig bara, alltså jag är morfars hår. Du kommer bli flint när du är 20. Karma is a bitch. Svarta om den där rollen. Sista måltiden, hår. Kör vi idag? Alltså nu ser det väl bra ut eller? Nej, kanske inte. Nej, det gör jag, nej. Men jag vill kunna ha, alltså typ såhär bakåt. För när jag stylar håret så lägger jag fram det. Mm. För att jag ska dölja vikarna. Och jag lovar att jag är inte ensam om det här. Det är så jävla många som tappar hår. Och nu finns det lösningar. Så gör det. Jag skulle säga till alla. Att hårtransplantation. Alltså jag har kollat så mycket på videos. Jag tror jag kommer träffa honom idag. Jag kollade på en som heter Simon på TikTok. Som hade inget hår typ. Jag tror han jobbar på kliniken på Akasia Medical. Han hade inget hår från början och nu har han alltså hur bra hår som helst liksom. Och det är så här, det är verkligen dag och natt. Och man ser han, alltså han ser 10 år yngre ut med hår. Man gör ju det. Nej då. Ja. Du ser fräschare ut med hårlinjer. Många tänker så här, har inga hår då, skitgamla så här. Ja, exakt. Att man tappar hår. Exakt. Men det gör ju allt. 100%. Ja, men vi checkar upp då, sen drar vi till Stockholm. Mm. Okej? Okay? Kör vi. Innan vi fortsätter den här videon så kommer jag ge tips här för att ni kan spara pengar under nu när det är Black Week. Med tanke på det här året med ekonomin och inflationen och allting så är det ändå så här förståeligt att man
att människor konsumerar på Black Week för det är billigare priser. Och det kanske blir mer naturligt att köpa de dyrare sakerna som tv, datorer, lite större saker man kanske behöver. Det är alltid bäst att betala hela summan direkt, men alla kan ju inte det. Och då kanske man behöver göra en avbetalning eller handla på kredit. Men då är det jätteviktigt att du kontrollerar villkoren för den här avbetalningen eller krediten. Det vill säga räntor eller eventuella avgifter som kommer. Och så här, för att ge lite tips så kommer det en lite tips här som jag skrivit upp. För att förbereda sig inför Black Week. På tal om lista, gör en lista av de inköp du behöver. Alltså saker du verkligen behöver. Till exempel om du behöver byta ut med vinterkläder eller någonting. Du kanske behöver en ny tv för tvn är trasig eller någonting. Så en lista, skitbra tips. Kolla recensioner. Du ska inte köpa bara för att köpa. Sätt en budget för varje produkt eller sak du ska köpa. Så att, och så går du inte över det. Utan du vet så här, ja men det här är min budget. Och den ska jag hålla. Titta på aktuella priserna i förväg. Så vet du egentligen hur bra pris det är. För de flesta skriver om en tv för 5000. Men ja, du vet inte riktigt vad den kostar innan. Så kolla på produkten du ska köpa och jämför priserna med före Black Week och nu när det är Black Week. Och så ser du om det är en bra deal eller inte. Om du som tittar har avbetalningar eller kredit, så är det bra att veta hur mycket ränta och kostnader du egentligen betalar. Och det här Anyfin kommer in. Anyfin vill inte att någon ska betala onödiga avgifter eller räntor. Om du skickar in en ansökan till Anyfin, så kollar de om de kan sänka din ränta och ge dig bättre villkor. Och jag ska visa hur den ansökan går till. Så det du gör är att du väljer din nuvarande kreditgivare. Du ser att du har en avbetalning här. Och du skriver in din e-mailadress och skickar en ansökan. Om Anyfin kan sänka din ränta, så kommer du få ett erbjudande. Och det ser ut så här. Bam! Se erbjudande. Vi sänker med 54%. Och det du gör nu är att du betalar till Anyfin istället, fast med en lägre ränta. Så har du avbetalningar eller kreditkortsfakturer eller privatlån, testa att skicka in en ansökan med Anyfin och kika om de kan sänka din ränta och spara lite pengar. Jag får flashbacks när jag var här med Jocke. Vi är utanför kliniken nu. Idag ska jag göra hårtransplantation. Jag kan tänka mig då. Här inne ska jag sitta i 6 timmar och opereras. Jag tror det är så länge. Och jag är så jävla nervös för bedövningen. Sen är det lugnt. Alltså, de säger att det är helt lugnt efter bedövningen. Men typ, jag vet inte fan, jag kan inte lita på någonting här. Måste du åka in hela vägen eller? Nej, jag ställer mig bakom här. Ja. Nu kör vi. Vi? Eller, jag ska supporta dig. Vi? Det är jag som går igenom den här resan helt ensam. Okej. Var inte pussy. Var inte pussy. Tjenare! Är det dags? Det är dags. Aj. Är det bra eller? Det är bra. Aj. Men det är kaos. Jag skojar bara. Det är kaos. Kom in. Vi satt och kollade på dina TikToks i bilden. Är det så? Ja. Jag måste visa en TikTok från hans. Alltså det är så, visst var det så jävla fina? Ja, det var jävla fina. Så nu. Ja, nu ser det jävligt bra ut. What the fuck asså? Ja, det här är fan kaos nu asså. Vad tänkte du? Jo, det är... Ja, det är kaos. Det är kaos. Men det är därför vi är här. Ja, det är därför vi är här, ja. Ja, du har ju en liten speciell situation. Varför? Nej, men du har verkligen sett hur det här går till på. Ja, exakt. Ja, det har jag. Är det fördel eller? Nej, jag tror det är nackdel. Jag vet vad som kommer liksom. Det hade varit bättre om jag inte var beredd, tror jag. För nu vet jag allt. Ja, nej, men hur känns det nu? Nej, men det känns bra. Ja. Jag känner mig trygga händer faktiskt. Ja, det är ju vikarier idag. Ja. Men de kommer från en vikariepool. De har jobbat mycket på förskola och sådär innan. Ja, men det är ju bra. Lagt pärlplattor. Ja, men då kan de sin grej. Ja. Det känns bra faktiskt. Det som gör mig glad är att jag vet att i sommaren så har jag hår. Och en bra hårlinje. Förmodligen. Vi hoppas på det. Ja. Det kan ta längre tid. Ja, men fan. Ska jag vara fint i sommaren? Nej, men det tar upp till ett år. Ja.
Men man kan ju ändå se normal ut i alla fall. Ja, men det kommer du se. För jag kommer inte se normal ut de närmsta 3 månaderna. Nej. Nej, jag vet, såg ju du såg ut. Ja, inte för vara sådär, men du såg ju ut som, alltså det var ju någon Disney-karaktär. Vi kan ta upp lite bilder på hur han såg ut. Nej, alltså det var svullet och allt, han såg helt galen ut. Så där kommer jag se ut idag. Ja, det kommer du. Hur länge? Ja, det är 2 veckor. Ja. Det där ser inte, alltså det, får, det där ser normalt ut. Det ser ut som du har snaggat dig. Ja, liksom. Men framifrån ser man schysst ut. Ja. Sen oj. Här börjar man tappa håret. Oj. Ja, just det. Oj, jävlar. Det här är inte kul. 7 veckor. Mm. Så det är på julafton ungefär kommer jag säga till dig. Vad fan! 12 veckor. Här börjar det liksom... 3 månader. Ja. 3,5 månader då. Så 4 månader, det där ser bra ut. Ja, 4,5. –98 i puls! Det är bra. Den här lilla rummet ska rita om. Så bara överkropp. Och sen de byxor du vill ha på dig. Är det värsta du... Is this the most worst you have seen in your life? Ja. Alltså jag har inte varit rakad på 15-16 år, alltså 7-18, jag vet inte, jag har aldrig varit rakad. In här. Fy fan. Blåa stolen. En fresh fade eller? Hej, ser jag. Jag ser herregud, det här känns inte bra. Du borde alltid gå runt här. Vad sa du? Du borde alltid gå runt här. Men ska man gå så här så ska man ju ha bra skäggväxt. Då har jag inte jag heller. Känns, jag känns det konstigt? Känns det konstigt? Ja, det känns jättekonstigt. Är det allt borta nu? Okej. Okay. På 3 så vänder jag mig. Okej. Okay. Och så ser jag mig själv. Berätta. Kör. Åh oh, nej! What the fuck? Åh oh, herre jävlar! Jag kan inte... Nej! Nej, åh oh, herre, vilket ful hår, vilket fult huvud jag har. Åh oh, herregud. Det ett vanligt huvud. Jag måste ringa Tadros på en gång bara. Ja, ring Tadros. Och bara överraska honom. Vad fan gör du? Bror. Vad hände? Du är bror. Han ser kriminell ut. Får jag se runt dig? Håll telefon, Fille. Fan, du har inte ens snygg skalle. Nej, jag sa ju det. Det var det jag sa i spegeln. Jag bara, min skalle är det fulaste jag har sett. Vad ska jag då? De ska göra nytt hår. Ja. Har du haft såna jävla rinkar alltså? Ja. Jag med. Du rynkar på pannan. Ser du att du har en pannmuskel? Vi är precis i din pannmuskelrot. Mm. Lägre än så här går inte. Nej. Högre går, lägre går inte. Nej. Och vi kommer jobba maximalt här. Mm. Och så tätar vi till så mycket som det går här. För du har fortfarande mycket eget hår. Ja. Jävlar, men som inte är det där. Mm. Det här är rätt. Ja, jag sprang, jag hoppade in i en tegelvägg. Åh, oh, vad är det du? Hej då, vad är det? Hej. Jo då, det snurrar lite. Vad har du för personen? 99.07.
hoppade upp i där sista våningen. Så är det ju en vägg. Hur är det med Jocke? Han sår. Ska jag avslöja en hemlighet? Ja. Han blekte sitt hår igår. Du skojar. Vad har du gjort med håret? Åh oh, jävlar. Hoppas du inte har bränt någonting nu. Nej, vi får gjort det försiktigt. Alltså vet du hur nervös jag är eller? Ser du vikarna? Ja, det där är ingen dåliga vikar. Käften. Nu är det bedövningen. Jag är halvflint. Jag är halvflint, ja. Jag lovar, jag ser det. Men vet du hur många hårsäckar det blir? Hur många gjorde vi på dig? 1900 någonting. Och det kommer bli ungefär 2500. Ja, så det var inte 3000. Men du är ändå tung med det med i mandro. Ja, jag var så. Ja. Han slår dig med några hundra hårsäckar så att det... Ja. Ja. Ha det bra! Wish me good luck, hey. Family! Hej Gigo! Känner du ens igen mig? Nu har vi en måla, va? Ja, om du känner dig redo nu så kommer första sticket. Ja. Mår du bra? Ja. Det var, alltså, det var inte så illa som jag trodde med bedövningen. Skönt för mig att höra. Men folk säger att det är det värsta de har upplevt i hela livet. Så jävla illa var det inte. När jag fan kör MMA så de slagen man får där är ju värre än det här. Fan vad sjukt att det gick snabbare med det blödde, va? Ja, lite. Det gick fan snabbare än jag trodde, alltså. Du är inte klar på långa vägar. 2,5 timmar kvar. Ja. Mm. Men jag trodde det skulle ta... Alltså, vad är klockan nu? 19.00. Alltså, det känns så jävla bra. Alltså, det jag känner mig trygg. För jag somnar när de gör. Fan sant. Ja, och processen nu. Då har de tagit en typ så här liten spets. Och sen gjort plats för hårsäckarna. Så vi har plockat bort hårsäckar. 2260 hårsäckar. Bara bakom, ja. Ja. Och Janus. Och Janus. 2260 årsäckar som ska fram. Mm. Så nu är det bara sista steget. Nu ska de lägga in. Lägga in det de har tagit ut. Ja. Så årsäckarna ligger där borta. Kom så då, säg det här. Årsäckarna, de är där borta. De ligger där borta. De ligger och väntar. Jäsning. Jäsning, ja. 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 Done. Vad var klockan? 22. Ja, men det var precis som jag sa. 22 tänkte jag. Fan vad sjukt. Ja, vad sjukt det ser ut. Ser det konstigt ut? Ja. Det var känns... Bra. Hilla bort dem där. Det känns jättekonstigt. Det känns som att man har en hjälm på huvudet. Du har typ en hjälm, skulle jag kunna säga. Är det så svullet? Det känns verkligen som, alltså, det känns som att jag har en cykelhjälm på mig. Eftervård. Ja, oh, nice. Fan bra. Sån där behöver jag. Piller, hur var den här dagen? Asbra. Mm. Ja, det känns ett steg närmare lycka. Ja. Faktiskt. Kul. Ja, det känns väldigt bra. Coolt faktiskt. Mm. Ändå kunna se linjen redan nu, ja, hur det kommer vara. Tänk på avståndsbedömningen. Avstånd, ja. Bort med händerna. Ja. Just det. Så att inte vara för nära här. Ja. Och samma sak när du står i hallen, galgarna som sticker ut. Ja. Tänk på vad du har dem. Ja. Och när du går in i bilen. Tänk på vad taket är. Ja. In med ena benet, sådär. In med armen, så ja, du är inne. Ner med armen. Så. Sådär. Du sitter inte jättebekvämt, men
Det är för att du ska ha så mycket utrymme som möjligt där inne. Yes. Går det bra? Ja, absolut. Ja. Ja, tack så jättemycket. Tack själv. Lycka till. Tack så jättemycket. Det här ta lugnt nu. Ja, jag ska ta det lugnt. Ni är grymma. Försiktigt. Ska jag vara. Håll avstånd nu. Ja. Ha det bra. Hej då. Hej då. Akta huvudet nu. Där. Är du safe? Jag är safe. Akta huvudet. Åh. Oh. Vad var det där? Mina AirPods. Nej! Åh nej. Åh nej. Dilba. Vart är mina AirPods? Ja, de försvann under bilen tror jag. Nej! Åh. Oh. Här är borta en. Vart den andra då? Den är under bilen eller något. Jag vet inte, får lägga den nu. Åh, den är ju... Åh. En backa då. Ja. Fan, jävla handikappade. Ja, får vi se hur det här går. Men jag är så jävla nöjd alltså. Fy fan, tack så jättemycket till Acacia Medical. Och till er som tappar hår. Alltså det här är eran livsinvestering. Ja. Ja. No problem. Godnatt.